Hej! Funderar du på om du ska gå konfan i år? Ja, det finns ett alternativ för dig som är ridkonfan. Då vi kommer att testa på flera olika grenar inom ridsporten och inom körning och så vidare. Så kombinera ditt konfa-år med dessa fantastiska djurhästarna. Det finns 20 platser. Först i kvarn är det som gäller. Hoppas att vi får träffa dig. Det önskar Ture och jag.